Skogen ska räcka till mycket och till många. Till papper och virke för människor att njuta av och till alla djur och växter som lever där. Nu finns en svensk innovation som tar tillvara på skogens resurser på ett helt nytt sätt. Det kan vara lösningen på ett av vår tids största miljöproblem. Skogen är nämligen full av energi. Energi som kan göra din bil till en miljöbil över en natt. Av restprodukter från svensk skogsindustri, det som blir över när man till exempel gör papper, utvecklar vi framtidens bensin. Den fungerar precis som vanlig bensin, men med mycket lägre koldioxidutsläpp. Vi och våra forskare är redo att göra det som krävs för att den ska finnas i pumparna till år 2017. Men då måste våra politiker våga tänka nytt när de fattar sina beslut. Vi är nämligen helt beroende av dem för att framtidens bensin ska bli verklighet. Därför skulle vi vilja ge dig en liter redan idag. För om du vill ha en liter nu, är chansen större att politikerna gör det som krävs för att du ska kunna tanka framtidens bensin imorgon.